När en modul innehåller mycket material, som den här, då är det risk att den upplevs som oöverskådlig. Och ett bra sätt att lösa det på det är att sätta in mellanrubriker. Mellanrubrikerna kommer att synas både på webbsidan och i Canvas-appen, så det är ett sätt som fungerar bra oavsett vilken typ av enhet dina studenter använder. Så här gör jag en mellanrubrik. Gå till den modul där mellanrubriken ska vara, klicka på plustecknet och välj textrubrik. För att förtydliga visuellt att det är en rubrik brukar jag skriva med versaler och försöka hålla texten så kort jag kan. Och det är det enda, sen klickar jag på lägg till. Men vart tog den vägen? Som allt annat nytt i en modul så hamnar den opublicerad längst ner. Och jag ska strax dra den till rätt plats, men först tar jag och gör ett par till. Plustecknet, kontrollerar att jag står på textrubrik och så skriver jag rubriken. Så där ja, nu har jag 4 stycken. För att flytta saker inom en modul så kan jag helt enkelt ta tag i de här prickarna och dra det till rätt plats. Den ska ligga först och när den är på plats så kan jag publicera den. Och sen har vi nästa. Den vill jag ha där och så publicerar jag den. Den ska ligga här och vara publicerad. Och den ska ligga där och vara publicerad. Jag ska ta en titt i studentvyn för att se så att det ser bra ut. Och då rullar jag upp och klickar på studentens vy. Och då tycker jag att den här modulen blev bra mycket mer överskådlig. Jag tar och lämnar studentens vy igen. Slutligen ska jag bara nämna ännu ett sätt att förbättra överskådligheten. Du kan jobba med indrag och i så fall klickar du på de små prickarna och så kan du välja att öka indrag för någonting. Personligen tycker inte jag att det ger så stor visuell förbättring, men det är upp till dig om du vill använda den funktionen. Och som du kanske lade märke till när jag tittade på mina rubriker i studentens vy så blir det så att säga ett naturligt indrag eftersom rubrikerna inte får någon symbol, men allt annat material alltid har en symbol.